Hallå, hej. Det är jag som är Theodor Valentino. Det är mitt författarnamn. Och när jag inte skriver så heter jag Ted Wallin. Min senaste bok heter Källan. Den tänkte jag nu presentera. Det är min tredje bok. Mina tidigare böcker heter Visselblåsningen och Wittgensteins nyckel. De har jag presenterat på tidigare bokmässor. Och alla mina presentationer finns på YouTube, Theodor Valentino. Och alla mina böcker finns också som e-böcker. Tryckta böcker finns bara i en begränsad upplaga här hos bokförlaget Resito eller hemma hos mig. Om ni kontaktar mig, Ted Wallin, så kan jag ordna en bok till ett bra pris. Anledningen till att jag skriver är att jag tycker det är väldigt roligt att skriva. Det är kanske inte så konstigt. Men det är också kanske framförallt för att jag vill ta reda på vad jag står i viktigare frågor. I frågor som jag själv tycker är viktiga. Så därför har alla mina böcker ett tema. Min första bok, Visselblåsningen, handlar om en person som är anställd på en statlig myndighet. Och som läcker statshemligheter till medierna. Temat i boken är konflikten mellan lag och moral. Har personen gjort sig skyldig till ett lagbrott eller tar den moraliska rätten över, så att säga? Och jag skrev boken mot bakgrund av Skånepolisens registrering av romer för några år sedan. Och även Edward Snowdens avslöjanden om den amerikanska underrättelsetjänstens avlyssning av bland annat amerikanska medborgare. Så temat ligger i tiden, kan man säga. Min andra bok, Wittgensteins nyckel, kretsar kring temat om religion och vetenskap. Vad ska man tro? Går det överhuvudtaget att få någon klarhet? Går det med andra ord att finna Wittgensteins nyckel? Bokens titel syftar på den stora filosofen Ludwig Wittgenstein, som under brinnande andra världskrig, som han personligen var indragen i, ägnade all tid åt att försöka hitta svaren på sina filosofiska frågor. Så min bok handlar om en person som växer upp under, i ett väldigt strängt kristet hem och som vandrar ut i livet och måste ompröva i stort sett allt som hon har trott på. Källan då, som är min tredje bok. Den fråga jag här ställer mig är: hur ska man kunna leva ett ansvarsfullt och rättfärdigt liv i en värld och i en tid där krig, fattigdom och miljöförstörelser hotar mänsklighetens överlevnad? Boken handlar om tre personer och deras interna relationer. Rutger och Nina är på cykelsemester på Irland. Och under ett oväder så söker de rum för natten. Och då vandrarhemmet på orten där de befinner sig är fullbelagt, så lyckas de hyra en husvagn av en gammal tant. Till husvagnen kommer också Harvey från Denver, Colorado. Under de dagar och nätter som ovädret pågår så lär de känna varandra. De samtalar om tidens frågor och tillståndet i världen och de stora livsfrågorna, kan man säga. Och det här mötet de emellan i husvagnen flätar samman deras liv och förändrar deras relationer. Boken är skriven i första person och det är Rutger som berättar. Han är uppväxt i Djursholm och har en far som är justitieråd och en mor som är hemmafru. Nina är en arbetarklasstjej och politisk vänster. Och Harvey är en globetrotter som på sin cykel tar sig runt i världen och försörjer sig på tillfälliga jobb. Det är alltså tre vitt skilda karaktärer det handlar om, men gemensamt har de en väldigt stark vilja att förstå sig själva och den värld de lever i. Berättelsen drivs fram av handlingen. Det händer saker hela tiden och livets skiften påverkar Rutger, Ninas och Harvis olika livsvägar och danar deras karaktärer, kan man säga. Och jag tänkte nu läsa ett stycke ur första kapitlet. Rutger och Nina har
lyckats hitta en husvagn för natten. Ska vi se vad det står? Jo. Med regn piskande i ansiktet trampar vi iväg till vårt natthärbärge. Det är alltså Rutger som berättar. Från den asfalterade byvägen svänger vi in på en grusväg som vindlar bort mot en sjö omgiven av vidsträckt ängsmark med betande får. Under några träd i en skogsdunge står en husvagn uppstaplad på träklossar. Vår tillfälliga bostad ser förfallen och närmast övergiven ut, men inte sämre än att den kan tjäna som provisorisk nattlogi. Vi låser upp den av väder och vind, skeva dörren och kliver in. Den instängda luften är kvav och svår att andas. Lager av damm virvlar upp från golvet när vi lassar av oss våra grejer. Där finns 4 våningsbäddar, kokvrå med väggfast bord och några pallar. Vi ställer dörren på vid gavel, öppnar fönstren och skakar filtarna och gör rent köket med hink och trasa som vi hittat i en väggskåp. Skurvatten hämtar vi från en regntunna som står bakom husvagnen. Därefter packar vi upp våra ryggsäckar och tar fram vår färdkost. Regnet smattrar hemtrevligt mot taket och utanför de öppna fönstren forsar vatten från taket plaskande mot marken. Efter någon dryg timme knackar det på dörren och en yngling i vår ålder stiger in i vårt lilla kyffe. Han är lång och spänslig och presenterar sig som Harvey Blunt och ber om ursäkt för sitt intrång och berättar att han fått tipset om husvagnen från dess ägare. Välkommen, svarar Nina spontant. Här finns plats även för dig. Uppenbarligen har hon inte något emot sällskap, något jag själv gärna slipper, då jag hellre vill ha Nina för mig själv. Min förhoppning är att vi under dessa äventyrliga förhållanden ska få en stark gemensam upplevelse som kan fördjupa vår relation. Jag heter Nina Hagström och det här är min pojkvän Rutger Nobelius. Harvey slänger upp sin ryggsäck på en av överslafarna, tar av sig regnkläderna och slår sig ned med oss vid köksbordet. Ja, så börjar berättelsen och sen så rullar historien på. Jag slutar där. Tack för mig.